Den andra matchen som pågår i Superettan är den mellan Ängelholm och AFC United. Där är ställningen 1-1. Och här är Varberg med fin möjlighet och sen kommer skott i mål! Varberg tar ledningen på bortaplan. Och man har ju knappt skapat någonting i den här matchen. Men helt plötsligt så gör Elias Andersson 1-0 för bortalaget. Och målet faller efter den här frisparken som han fick i mitten av planen. En lång boll upp. Och så får inte Trelleborgs försvaret bort den bollen. Skott ifrån Palmqvist och bollen landar hos Elias Andersson. Och Varberg alltså i ledningen här på Vångavallen.